ni vilja jobba på apotek? Ja, jag vill. Vad är det för något som ni håller på med? Vad är det, Maja? Maja, vad är det du gör? Terminer. Oj. Oj. Dina vitaminer, Michelle. Wow. Lätt. Inte för mycket på en gång, inte för fort. Mycket. Ja. Är den full? Ja. Är det inget på golvet? Mm. Färdigt? Ge den till pappa. Det är inte dörren, det är locket. Stänga locket. Oj, ups. Nej. Nu går med den till pappa.